Jag tycker att grupperna på Kollo, eller att jag blev indelad i en jättebra grupp. Har jättebra vänner och det är jättefint här. Jag tycker Kollot är bra för att man får göra många roliga saker och man har roliga personaler. Vi kommer vara i 12 dagar och vi har varit 6 dagar nu. Sist var vi så här på hike. Det var jätteroligt. Då fick vi sova under bar himmel och så åt vi en hikebomb och grillade massor. Och det var jätteroligt. Sen har vi också lekt massa lekar. Det har vi inte gjort så jättemycket för att det regnar ute. Jag gillar alla lekar som är här och jag gillar mat. Jättemycket. Jag tycker att det är bland det bästa jobb jag har haft faktiskt. Jag trivs superbra. Jag ser det som att ledarna gör den absolut bästa tiden för kidsen. Liksom. De får ett minne för livet. Men jag ser till så att de liksom har energi och ork att göra det. Vi vill skapa de 12 bästa dagarna på hela sommarlovet. Vi har ganska mycket fart och fläkt här. Vi vill att alla ska känna sig trygga. Och vi har nattsamlingar där man får berätta om sitt bästa minne från dagen. Och vi försöker skapa en atmosfär där alla känner sig sedda och behövda. Alla är välkomna. Vem man än är, hur man än är, det spelar ingen roll.